Välkommen till Geovloggen. Idag ska jag göra något som jag aldrig har gjort förut. Jag ska cykla 6,5 mil runt en sjö som heter Glan. När jag var liten så gick det ett lopp som heter Glan runt den här sjön. Jag tänkte så här, men det kanske kan vara kul att cykla. Nu så här 30 år senare gör man ett försök. Jag tänker att jag ska ta det lugnt och bara liksom njuta av dagen. Kolla på omgivningen, chilla, kanske gör man någon cash. Kommer tyvärr inte hitta någon cash idag. Finns det ingenting, det är därför jag tänker att jag ska fylla på lite längs med den här vägen. Enligt Google ska den här turen ta ungefär 3,5 timmar. Jag tänker nog det dubbla, 6 timmar med olika stopp. Men vi trampar på så vi kommer i mål. God morgon, klockan är nu 7 och jag har påbörjat min resa. Solen är på väg upp i öst. Och jag ser Glan där borta i horisonten. En statusuppdatering. Nu har jag cyklat 30 minuter och vi har tagit oss till en liten ort som heter Svärtinge strax utanför Norrköping. Och jag har cyklat en mil. Och nu kommer vi nära sjön för första gången. Den syns där borta. Ungefär 300 meter rakt fram där ute i vassen ligger sjön. Vacker utsikt över Glan. Fantastisk morgon. Det börjar kännas i röven. Och då har det ändå bara gått 43 minuter. Det är många timmar kvar. Jag kämpar på. Jag tänker att jag tar det lugnt. Tar många pauser. Jag har med mig frukost. Jag har med mig lunch. Fika. Ja, vatten. Ja, men vi kör på. Det har varit jobbigt. Jätteskön backe ner, men sen kom värsta backen upp. Jag orkar inte cykla, då fick jag gå. Nu rullar det på idag som det får! Det här är en väldigt trafikerad väg, men jag tänkte skulle ge en kort uppdatering innan vi fortsätter på den här vältrafikerade vägen. Nu har jag varit igång i 1,5 timme och 2 mil har vi tagit. Jag börjar bli lite hungrig så jag tänkte skulle pausa borta vid Risinge kyrka. En vacker kyrka längs med vägen. Så vi kör på så vi kommer fram någon gång. 2,4 mil. Och här har vi Risinge kyrka där vi ska ta lite frukost. Men innan jag gör det så tänkte jag att jag skulle berätta om att nästa stopp är Doverstorp. Där finns en gammal flyktingförläggning från andra världskriget som vi ska ta en närmare titt på. Så där får du inte missa, så fortsätt titta. Nu smakar det bra med smörgås och kaffe. Nu är vi i Risinge kyrka. Solen skiner och värmer. Det är ju underbart. En liten uppdatering kan vi ta. Jag startade klockan 7 i morse och klockan är nu 5:09. Så 2 timmar och 5 minuter har jag varit ute och cyklat, som jag sa för en stund sedan, 2,4 mil. Det är ju riktigt bra. Så betyder det att jag har ungefär en 4 mil kvar tills jag är hemma igen. Då behöver man lite energi.
Jag ska äta upp här nu så jag får lite energi, så ska vi sitta vidare åt det där hållet. Då är jag mätt och belåten. Mackorna och kaffet är uppdrucket. Jag lämnar Risinge kyrka bakom mig och ger mig ut på landet. Jag märker att man kommer till landet när man känner lukten av koskit det första man gör. En underbar lukt tycker jag, som är uppfödd på en bondgård när jag var liten. Oj, nu har jag varit uppfödd. Vi trampar på! Längst bort där i horisonten har vi Risinge kyrka. Jag kom cyklande upp för den här backen här och tyckte det var jobbigt, så jag började gå. Och då fick jag syn på ett jättebra klätterträd där. Så då tänkte jag, här ska vi gömma en cache. I den här ryggsäcken har jag med mig massvis med roliga geoprylar. Eller massor kanske att ta i. Det är liksom lite pettrör, någon burk, buntband, alltid bra att ha. Kollegieblock för att kunna göra en loggbok av. Så jag ska fixa i ordning en liten enkel cache här och hänga upp i den tallen. Ett pettrör. Och sen ska vi ha lite svart tejp. Så det inte syns där uppe. Så. Loggbok är bra att ha. Så ska vi ha ett litet band runt också så vi kan hänga upp den. Redo? Upp i trädet då. Jag tycker att det här var ganska snällt träd att klättra i. Då får man utsikt över hästhagarna åt det där hållet och kyrkan åt det där hållet. Jag tror att jag kommer döpa cachen till utsikt över Risinge kyrka. Nu ska vi se om vi kan ta oss upp då. Frågan är hur högt vi ska gå. Lite högre kan vi väl allt ha. Jag tror faktiskt det blir bra här. Här står man ganska bra när man ska logga också. Det blir jättebra. Så, spänner inte fast det här bandet så mycket, för då får man inte glömma att ta ut koordinaterna här. Det här blir bra. Slutplats, final. Då öppnar bara till något så jag kommer ihåg vad det heter. Sådär. Jag börjar klättra ner och trampa vidare. Det är lite skönare att cykla här när vi är den stora vägen förut. Här är det lugnt och skönt. Men när det kommer en bil och åker förbi, då är det ganska läskigt, för då åker de 70 bara meter från mig. Och så var det upp för igen. Det gäller att hitta rätt växel. Känns som jag har varit ute länge, men egentligen har jag bara varit ute i 3 timmar och 40 minuter. Klockan är ju bara 20:10. Det är långt kvar.
Och så blir det lite nerför, det är skönt, då kan man slappna av lite. Svängt av från asfalterade vägen in i skogen och här ska vi ta en titt på Doversunds flyktingläger. Det var ett av Sveriges största flyktingläger som var i drift under andra världskriget. Vi ska titta lite närmare på det. Det här flyktinglägret var i drift mellan 1944 till 1946. Närmare 8000 personer bodde i omgångar i lägret. Då sköd platsen av liv och förhoppningar om frihet och en ny framtid efter fasorna i koncentrationslägren eller efter nattlig flykt med båt från Baltikum över Östersjön till det neutrala Sverige. Nu är platsen nästan öde och ruvar på sina hemligheter. Man brukar säga att Doverstorpsläget kom upp lika fort som det sedan försvann. Det enda som är kvar är en del husgrunder som den här. Och den vi nyss var inne i. Samt någon betonggrund här. Inte alls mycket, men ändå spår efter en svunnen tid. Jag tycker också det är ganska intressant att den här platsen mitt ute i ingenstans utanför Norrköping tog emot så många flyktingar från andra världskriget. Mycket intressant är det i alla fall, tycker jag. Och jag hoppas ni tycker det också. Jag tror nog jag sätter mig här en stund och bara vilar och njuter av omgivningen. Försöker känna in historiens vindslag. Ta med en liten chokladbit innan vi cyklar vidare. Men innan jag sätter mig på cykeln ska ni få en statusuppdatering. Klockan är 10:30 så jag har hållit på i 3,5 timmar. Jag har åkt 3 mil. Så det är lite mer än hälften kvar. Frågan är om det tar 3 timmar eller hur det blir. Vi får se. Vi drar vidare nu i alla fall. Det börjar bli varmt nu. När jag startade den här turen så var det väl typ 2+. Nu ska jag gissa på att det är runt 16+. Nu är jag på väg att börja cykla på en väg där jag får åka 70 km i timmen. Så jag kommer att ta en paus och filma en stund och återkommer till er med en statusuppdatering hur långt jag har kommit. Då har jag rullat in i Skärblacka. Juhu! 5 timmar har varit igång. Vi har 2 mil kvar till målet. Tills jag kommer hem. Jag tänker ta lunch här. Lite kort bara, men hela samhället är att det är känt för 2 saker. Den här stora fabriken och att det luktar illa. De gör papper här inne. Några positiva saker är också att det finns en restaurang här som gör jättegod mat. Och sen finns det en kokosbollfabrik som gör jättegoda kokosbollar. Så om ni vägarna förbi det här samhället så är det bara att svänga förbi där. Jag ska ta lunch så hörs vi igen när jag är på jorden igen. Då lämnar jag Blacka, eller Skärblacka som det heter, bakom mig. Och tar de sista 2 milen hemåt. Woo! Jag siktar på att det ska ta ungefär 1,5 timmar kanske. Nu vart det ju nyasfalterad asfalt, då går det undan. Jag är så trött nu faktiskt. Mina lår känns. Det gör ont emellanåt. Det är tungt. Speciellt när det kommer upp för spacke. Jag har väl cyklat 20 minuter kanske sedan jag lämnade Skärblacka. Och jag har enligt Google 40 minuter kvar. Avstånd 1,4 mil. Jag känner att de 40 minuterna, det kommer bli en timma. Och de
kilometrarna kommer bli tuffa. Det kommer bli den tuffaste på hela den här turen. Jag kommer behöva ta någon mer paus längs vägen. Jag är väldigt sugen på en glass också. Så jag tänker att jag ska belöna mig själv med det sen. Jag ska sitta här en stund och njuta av en kopp kaffe och den här utsikten. Lite vacker åkermark. Kanske, har man tur kanske något rådjur kommer förbi. Nu är jag trött i låren. Oj, oj, oj. Det är kämpigt nu. Men vi är nära Norrköping nu. Men vi har lämnat de stora vägarna nu och kommer vara på cykelvägar hela vägen här. Jag verkar i låren och det gör lite småont i rumpan, men det bara kämpa på, vi ska i mål. Jag har satt på lite musik som håller ett sällskap och peppar mig. Uppförsbackarna tar kål på låren. Det känns. Enligt Google är det mindre än en mil kvar. Oj, oj, oj. Ingen försbacke. Nu börjar jag känna att jag är nära. Jag har ungefär 5 kilometer kvar hem. Min rumpa gör ont. Det borde vara ungefär en kvart, 20 minuter kvar. Nu ska vi svänga upp här. Vart kommer jag nu någonstans? Här har jag nog aldrig varit. Här brukar de ha hästtävlingar. Men tyvärr är det ingenting idag. Jag ska cykla däråt, under motorvägen och sen är vi snart hemma. Här skulle det sitta en publik och heja på mig nu när jag kommer här på upploppet. Upploppet är ju 4 kilometer kvar. Men i alla fall, jag kan heja på mig. Där uppe ser en gul kåk. Vill ni veta mer om den så finns det en video på min kanal om den här igår. Där jag också gömmer en cache. Gå in och titta där. Jag har kommit hem. Vad det har varit jobbigt. Innan vi säger hej då så måste vi summera. Jag började klockan 7 i morse. Och nu är klockan 2. 10 över 2 så exakt. Så 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 8 timmar tog den här cykelturen. 65 kilometer. Hoppas ni tyckte det var intressant. Det var intressant med den här flyktingförläggningen vid Doversund. Nu ska jag ta en välförtjänt dusch och jag ska nog belöna mig med lite glass. Tack så mycket för att ni har tittat och gillar ni det här äventyret så prenumerera. Ta en tumme upp. Släng iväg den och dela med era vänner. Vi hörs. Tack så mycket. Hej då!